förbi. Spetsökarna! Hej hej! Hej! Jag heter Pia. Jag heter Camilla. Och tillsammans är vi Spöksökarna. Vad du var full i skratt. Mm. Ja. Välkomna till våran serie Andar och energier, paranormalt och medialt. Vi pratar i de här avsnitten om olika mediala förmågor. Och idag tänkte vi prata lite om healing bland annat. Får vi se vad det blir. Det här är ett samarbete med Team Metafysisk, vilket är jag och Camilla. Där vi skapar en informationsserie om olika saker. Vi har gått igenom om andligt uppvaknande och meditation och healing, kvantfysik. Healing ska vi gå igenom nu. Men ja, Akashi-arkivet och ja, lite andra bra intressanta vibrationer, frekvenser och lite så. Mm. Och idag ska vi gå in på det här med healing och sånt som en del pratar om som håller på med olika medialiteter och så. Camilla och jag har ju ett antal olika utbildningar i healing. Mm. Vi har reiki bägge två, fast du har blivit reiki master. Mm. Jag är kundalini reiki master. Jag har ju gått fasta delen av den kursen, så. Steg ett. Steg ett på? Kundalini. Jag är inte master, men det kommer. När du har tid, ja precis. Vi har precis påbörjat något som kallas för Silvioletta flamma. Jag är inte initierad, men det är du. Så du är ju halvvägs igenom ungefär. Ja, jag är snabbt färdig. Vi har lärt oss något som heter Monius Healing, Solius Healing. Som är framtagen utav, Ole. Vad Ole Gabrielsen? Ole Gabrielsen, ja. Ole. Dansk man som har fått till sig olika. Det finns väldigt många olika healingformer. Ja. En del är bara lindra fysiska. En del hjälper till med psykiska former. Kan lindra och hjälpa till måendet så. Precis, så det ser olika ut. Reiki är ju en godkänd healingform på olika sjukhus runt om i världen. Mm. Och en gång i tiden var ju akupunktur är inte okej, men det är en del av sjukvården idag. Mm. Som en lindrande, inte botande, det får vi hålla sär på. Och likadant så får man inte använda healing om man påstår att det botar någonting enligt patientsäkerhetslagen. Och där finns det ju vissa restriktioner. Just nu pratar om akupunktur så finns ju med flash, healing och spolningsteknik. Som de jämför lite med akupunktur, fast utan nålar då. Mm. Men det kan kännas lite om det hjälpa till. Sen har du Kuan Yin. Kuan Yin. Healing. Det finns många olika. Ja, det finns många olika. Är ni intresserade av de vi har att erbjuda till våra kunder, så är det ju på vår hemsida www.istakalmar.com om man vill läsa vad de kan göra och inte göra. Men vi botar aldrig med vår healing. Vi lindrar. Mm. Och sen måste man ju också vara medveten om just healing. Att när du tagit emot så kan du må dåligt efter. På grund av utrensning och så. Mm. För att sen vända så mår du dåligt innan så. Kan du må sämre. Ja, så där bör man tänka till. Mm. Och det är ju för att det kommer till ytan känslor som vi lägger locket på. Så precis som vi pratade om frekvenshöjning och andligt uppvaknande och att man behöver jobba med sånt som håller en tillbaks, så hjälper healingen väldigt bra till med att släppa loss det här som gör att vi reagerar negativt eller dåligt i vissa situationer och så här. Eller få kunskap om varför jag är som jag är och så då. Och gravida ska inte ta emot det. Nej, och inte barn under 12 är det egentligen. Ja, men det är lite olika på olika healingformer. Fast vi har väl kört ingen under 18, va? Mm. Tar vi emot som kund. Men djur har också nytta av healing. Mm, och de är under 18 en del. Mm. Så de får ju. Så. Mm. Yes, vi får väl gå över och prata lite om healing. Healing, yeah.
Ska vi bara få igång den så. Så gör vi så. Mm. Titta, då har vi healing. Så ska vi få igång den med. Healing! Här sitter vi. Mm. Här då blir man ett verktyg för den helande kraften. Och som healer utvecklar man en relation till andvärlden och healingänglarna. Mm. Det gäller att man tror på änglar. Mm. Och andra på andra sidan, precis som vi gör som spöksökare. Mm. Och energier och allt annat som vi har med oss. Mm. Man blir initierad i till exempel en healingform och får lära sig att hantera den. Healern använder sina händer när den sänder healing. Och det kan ske både distans och fysiskt. Mm. Och det innebär ju en initiering kan vara att jag sitter och sänder till min blivande elev. Mm. Att hon ska få en initiering. Medan eleven sitter och tar emot healingen. Och är beredd att påbörja sin utbildning. Mm. Lite så. Alla kan ju lära sig healing. Ja, det kan man göra. Det handlar om, jag har tappat det där ordet, syftet, avsikt. Mm. Att man verkligen vill och tror det här och att den som tar emot det här är öppen och mottaglig för det. Lite så. Mm. För det har vi pratat om innan, tron. En del säger bara tro, det är bara humbug. Det har bara inbillat mig för att jag tror. Men det är egentligen så här att vi manifesterar vår verklighet och det börjar här uppe i hjärnan med energier vi sätter i rörelse. Och genom att vi sitter och sänder healing på distans, precis som vi pratar i kvantfysiken, så via M-fälten kan vi förmedla det som om personen satt bredvid. Mm. För det pratar man om i kvantfysiken, så det hänger ihop i healing. Mm. Ofta så känner man mer och mer upplevelse om det är på distans, för då är du för dig själv i lugn och ro och du kan slappna av på ett annat sätt. Mm. Och eftersom det går åt energi i omsättning och rörelse så är det alltid viktigt med vatten. Mm. Mm. Och det är viktigt när man som healer då inte ger oss sin egen energi utan lär sig intoning och att bara vara en kanal. Alltså att förmedla energi till någon. Lite som att det är jag som sätter i kontakten hos dem. Fast sladden kommer inte från mig, den kommer från universum. Helande energi, är ni med jag tänker? Mm. Och att jag bara är en kanal. För annars kan det bli tokigt. Det är likadant när vi gör paranormala utredningar. Om jag någon gång säger att ta av energi, så säger jag aldrig min energi. För att ber jag andekontakten ta ut av min energi för att ha energi att utföra någonting, så sänker jag min egna energinivå och blir väldigt mottaglig för andeväsendet eller entiteten som är närvarande. Och är det en negativ entitet så blir jag mer påverkad. Jag måste ha skyddsbubblan uppe hela tiden. Men däremot kan jag be den fånga upp energi från universum. För att förstärka och ha möjlighet att ta tag i den podden eller göra utslag på EMF-mätaren. Mm. Och sen blir du en dränerad på energi med helt slut. Ja, och en del entiteter och energi är väldigt svårt att skydda sig från och då suger det. Men nu pratar vi om healing och då är det viktigt att kanalisera energin så att det går inte genom mig. Mm. Utan går som en koppling via mig. Och det finns ju många olika healingformer. Och det som vi pratade om innan, en del är bara fysiska, de kan lindra värk. De kan få ett ömmande knä eller nacke att lägga sig lite och så. Och få spänningar och släppa i kroppen. Och ibland så kan det vara någonting som är lite jobbigt som lossnar känslomässigt att man jobbar. Mm. Och då får man själv känna in vad är det jag behöver. För ibland är det ju så här att spänningen i kroppen baserar sig på känslomässiga blockeringar man har. Och det finns ett schema som jag läst någonstans om där man kan utifrån spänningarna i kroppen
ganska klart veta vad det är för typ av emotionella blockeringar eller psykosociala emotionella bitar som gör att jag får ont just där. Mm. Och då gäller det själv att känna in, vad behöver jag? Kanalisering. Här får mediet kontakt med någon på andra sidan. Mediet blir en kanal eller budbärare mellan den som ber om information och den ande som förmedlar informationen. Här gäller det att få fram så mycket som möjligt för att mottagaren ska veta vem det är. Mycket träning krävs för att kunna tolka eventuella bilder, lukter och den informationen som kommer till mediet. Mm. Och det ser ju lite olika ut. Jag har haft någon andekontakt på det sättet när jag började, men det var någon som var väldigt på. Har sedan försökt analysera och öva på det, och då känns det som att jag har låst mig själv, för jag får inte alls samma kraftfulla kontakter som jag fick i början. Du får ju mycket låtar med. Ja, jag får musik i huvudet. Mm. Ja. Jag börjar minna på en låt helt plötsligt. Musik, jag kan få dagens musik, olika saker som de förmedlar till mig. Andrea då, som är min andliga vägledare, hon kan slänga till mig lite låtar ibland som jag börjar nynna på. Mm. Mm. Nu ska vi prata om olika spådom och vägledning man kan ha. Då får vi se vad det är för verktyg man har till det. Mm. Tarot är en gammal metod för spådom. Här kan du få vägledning om hur framtiden kan bli. Och då har du korten som hjälpmedel på spå. Mm. Och det är viktigt att tona in sig både på korten och den du ger tarotläggning eller budskap till. Hitta flödet och lägg undan dina egna tankar och värderingar. Mm. Det gäller att tömma sig själv innan. Mm. Så att man inte tar sina egna åsikter eller så. Mm. Mm. Och sen, det finns många olika sätt att spå på. Det kan till exempel vara tarot, orakelkort, runor, kaffesump med mera. Mm. Det finns många olika sätt. Alla som har olika sätt, om man säger. Mm. Och det finns ju lite olika tarotkort. Vi har ju orakelkort. Och det kan vara ett som heter Ärkeänglarnas Power Tarotkort. De ser ju typ så här. Nu slog grönfiltret in på det gröna kortet, men då kan man se vilken tarotkort det är. Ibland har man en liten text. Det här är ju bara orakelkort. Inga kort på det sättet. Och man kan göra olika läggningar. Man kan göra till exempel en trekortsläggning. Då lägger man för det som har varit, det som är nu och det som är framtid. Man kan göra något som heter Lilla keltiska korset. Mm. Då är det olika. Är fem kort som säger olika saker om dig själv. Vad du har varit, vad du är på väg och vad det är nu. Och som ger en slutlig vägledning. Mm. Fast vi fråntar ju alla ansvaret, utan man själv bestämmer. Årsläggningar och sånt. Årsläggningar, då är det 13 kort, 12 stycken för varje månad framåt, och sen är det 13 i mitten som... Mm, det finns också olika sätt att göra årsläggningar på. Ja, men det är ett av dem som jag gör. Ja, men och sen gäller det... 13 kortet är ju utgången på läggningen. En sammanfattning. Mm. Men sen är det ju inte bara texten man ska gå efter, utan det är bilderna. Mm. Man ska... Det är något särskilt man dras till, så... Tolkar man ju det. Kanske struntar texten helt och hållet. Mm. Den bara utgår från bilden. Ja. Här står det till exempel en utmaning som du kan lösa. Att dra sig undan från dramat med bland andra. Och ha tålamod med dig själv och dem runt omkring dig. Kan det till exempel vara ett budskap. Men det kan lika gärna vara att någon som känner sig ensam kanske får besök, för någon kommer här genom dörren in i huset. Eller man kan, vilken känsla
med hjälp av psykometri och den intuition du har och läsa kortet på ett helt annat sätt. Och sen beror det mycket frågeställningen också. Ja, ja. Man ska utgå från. Precis. Sen finns det ju även vanliga tarotkort som består av nästan som en vanlig kortlek. Med svärd och stenar. Jag kör ju med änglatarot. Ja. Och rosrosen. Änglatarot är mer text. Mm. Här som till exempel rosrosen. Är det mest bilder, bara ett ord. Mm. Det finns böcker till. Men just denna känner jag för mera än ännu mer. Om man skulle gå efter boken och titta. Mm. Så här kan det vara till exempel sitta och slappna av. Bara ta hand om sig själv. Det beror på frågeställning och så. Mm. Schackbrädet kan man se som livet och den ordning och struktur. Som man själv håller sig lite utanför och bara chillar och tar det lugnt. De som går sönder glaset här, spegeln. Det måste säga kan ju vara att du håller på att rasa om du inte tar hand om dig själv också. Mm. Spitta. Ja, det kan vara jättemycket olika betydelser beroende på. Se bortom illusionen, slår det ut ur den slöja som omger oss och hinner oss att se sanningen. Mm, lite i änglatarot till exempel. Mm. Är det ju med text, men texten är kanske inte just den som är till den personen som ställer en fråga, utan det är bilderna. Mm. Det finns många olika, en hel djungel med orakelkort och tarotkort. Mm. Så det finns ju en hel del där. Det var bara lite exempel på olika. Red of Waits är den vanliga som man känner igen med bägare, svärd. Vad är det med? Jag använder inte dem så mycket för jag får inte någon flöde med dem. Du har inte ens det. Jag hade. Hade du? Jag gav bort. Jag hade den och gav bort det. Ja. Inte du. Du är så kärlek, Kerstin. Men det finns många. Men jag drog sig aldrig till den, men däremot använder jag andra kort som jag lägger med. För det viktigaste är att man har med lilla kanan och stora kanan om man ska göra större läggningar. För det är ju där man har den hängande mannen, döden, alla de här kända korten som man har sett i olika sammanhang. Upp och ner på hängde mannen. Och som sagt, svärd, bägare. Jag kommer inte ihåg. Det är fyra till, det är nästan, en del kan ju spå med hjälp av en kortlek. Stavar. Stavar, just det. Ja. Mynt. Mynt, där hade vi dem. Mynt, stavar, bägare och... Tappar jag den fjärde åt andra hållet. Yes. Men precis som en del kan använda en vanlig kortlek, jättespadar ut i klöver, så kan man alltså sia på olika sätt. Ja, man kan spå i vanlig kortlek också. Mm. Men det, jag testat det, men det var inget jag som passade mig. Nej. Så det finns ju power tarotkort, det finns något de kallar för de antika änglarna, det finns ärkeänglakort, det finns andra typer av olika orakelkort. Mm. Det viktigaste är egentligen inte korten, utan det man får till sig genom dem. Och så. Det är bara hjälpmedel. Det är hjälpmedel för att trigga din mediala förmåga och se olika scenarion beroende på de val du gör. Precis som vi pratade om Akasha-krönikan. Läggningen man gör om dåtid ut i framtiden är där du är just nu utifrån de förutsättningar du har. Mm. Sen är det bara en vägledning. Och gör du lite annorlunda så kan jag göra samma läggning en månad senare och då får jag andra svar. Men det beror ju på att man kanske gjorde lite andra val sen. För ibland att få till sig för mycket information påverkar de val man skulle göra. Det är därför vi till exempel aldrig i tarot säger att han är inte den rätta för dig. Och då väljer man bort personen som egentligen du skulle levt några år med och lärt och växt. Och kommit ut som en annan människa, så du är den människan du behöver vara när Mr. Right kliver in framför dörren. Mm. För är inte du den du ska vara då och du inte har genomgått det som var meningen, så passar ni inte ihop och så missar ni varandra igen. Mm. Så ibland är det att vissa saker ska göras vad som man gillar dem eller inte. För det är ju det som
definierar och skapar oss till de vi är nu, det som har varit. Mm. Dåligt eller bra. Så. Även om det är olika som gör samtidigt olika läggningar till dig, så kan det vara olika som får fram olika beroende på vad de vill att du ska veta just nu. Ja, och en del väljer att inte lägga alls. Ja. Så är det, så vi tar alla betalt för vi verkligen vet vad du vill fråga och så. Då är vi tydliga med vad vi lämnar för svar och inte. Mm, vad vill. Jag gör aldrig på realitet och död hälsa. Nej, och inte, och sånt. Nej, inte om barn och kön. Och eller andra personer, utan det är om dig själv. Mm. Men det var det här, fastnade vi. Ni märker vad vi brinner för. Det blir till 2 minuter längre avsnitt än vanligt. Så det blir lite healing och det blir lite tarot. Det är ju de saker som vi tycker är roliga. Mm. Förutom det här helt fantastiskt spännande spöksökeriet och paranormala utredningarna med Piff och Puff och hela gänget. Men jag heter Pia. Du heter Camilla. Och tillsammans är vi spöksökarna.